Halo Bang Nencing ya Babe, ketemu lagi sama Mpo Ika. Hari ini kita mau jalan-jalan lagi di hutan bareng Heidi. Ada bangsa benih. Heidi bawa sepeda, nanti sepeda tinggal depan. Sini Heidi. Jadi kita mau ya glom the Korean. A few moments later. Papa kau. Kita udah nyampe di hutannya. Hati-hati ya dia. Mas ka talaga din? With bangken. Sepedanya diparkir di situ. So? Yeay, kita nemu lagi Hedi. Peluk ka din Hedi. Oh. Wah. Tuh. Yeay, taruh di sini. Taruh di Korean. Denok saya. Bro, Hedi. Mama, Denok sa. Wow, mama. lihat duckling. Hah? Dah. Mana lagi? Udah habis. Bata. Kita lihat lagi yuk. Hedi. Hey. Ba. Tidur. Yuk, bangun yuk. Ayo. Papa istirahat, Heidi istirahat. Okej. Ska jag inte fortsätta då? Kom. Ya, abang None seperti biasa Heidi udah mulai lapar. Dia Poika di sini bawa makanan cepat saji. Ini mau nyiapin buat bangsa benih dulu. Jadi kita make roti. Wow. Terus sini ada hamburger sama korv. Heidi hagol. So, ini buat bangsa benih ya Bang One. Heidi hagol. Heidi hagol. Jadi mau korv. Buka ini sarung tangannya. Sarung ke hop na pantar. Hop na pantar. Jadi we'll have korv med ketchup. Jadi mau roti nggak? Nah, Mau. Korv aja ya. Dan Poika ada saus sambal. Det mamas, okej? Den är stark. Oj. Mama, den är ketchup. Men den är inte ketchup. Den är chili. Den. Mama, det är pedas. Nah, pedas ini pedas, itu nggak pedas. Ya bangunnya kita makan dulu ya. Sampai ketemu lagi nanti. Oke, cepok-cepok. Kot. Jadi mangkoknya. Sosisnya man. Ketchup. Hagol. Här är Hedis. Och det här är mammas chili, okej?
Udah hamburger ya? Hamburger. Shoot. Hmm? Shoot. Hmm. Ini pedas. Ini kecap. Dan Heidi dan Mama. Mama dan Heidi. Ik had dan Mama. Mama dan Mama dan Mama. Dan Hadi, dan Hadi. Hai Mama. So good. Woi. Udah minum. Green barbecue chili sauce na. Dan Heidi. Ketchup. Ja. Jag tror att det finns inga svamp. Yeay, nemu jamur yang bisa dimakan lagi. Tuh. Tada. Mantap. So, kita cari lagi yuk. Oh, kita nemu koliwang. Ini tuh keluar. Ini koyo. Apa tajam ini? Apa? Ini Duri. apa? Uy, Wah, besar. Tita. Wow, Kak Teh. Jackpot. Jackpot Teh. Coba Teh. Pegang Teh, pegang. Wow. Wah, dapat koliwang. Yeay. Ya, Hedi. Wow, stur. Pulang nyari jamur, kita makan karedok sama teh Sali, ya kan, yang baru sembuh. Nih, lagi ngidam karedok nih. Tuh, Datang ke sini nih. yang makan karedok dia. Mantap. The next day. Kemarin Ted. De Villa Ori dah. Hah?
Programma dulu då? Va? 9! Är det inte 8? Oj, vad stor snart är 10! Oh my god. Ted ulang tahun yang ke-9 Abang None. Ya, Hedi ya? Hah? Aha, just. Fråga Ted om du kan låna. God morgon. Yang punya hajat. Lagi nyiapin sarapan. Apa aja nih Pak Oni sarapannya? Apa? Piring. God morgon Abbe. Ja. Är det en god morgon? Ja, Ja, det är god morgon. Eller vill du bara att det ska vara en god morgon? Ska du Om Roger. Har du en god morgon? Vad Jobbig. menar du? Ah. Ja, vad menar du med det? Ini ayam. Ayam apa? Ayam grill. Yang satunya lagi? Sama. Oh, sama. Lebar ayam ke ayam. Ayam ketemu ayam. Kukuruyo. Gak bisa apa kata bunyi. Kukuruyo. Kemarin Om. Morgon. Nih, gitu dong. Smile. Dia lagi bingung. Mak Putaranda masih bingung dia. Good morning. Ele morgon. Ele vado. Good morning. Ya. Ini kue-kue dimasak semalam tuh. Belum selesai. Ini anak-anak. Wah, Frukost. Chips. frukost chips. Kaman ya Ra? Kaka. Läsk. Frukost med chips. Kokurales. Oh, just det. Typiskt amerikanskt. Frukost med det, vad heter det? Munkar. Donuts. Ja. Eddie? Titta mamma. Eddie, lihat mamma. Jag tittade på den där på Eddie. YouTube. Jag är rätt fascinerad. Itu apa, Dek? Det var mycket Ja, känslor. jatuh. En del Ja, var väldigt jatuh. exalterade över att vi skulle få en skyskrapa då, fast det är ju ingen skyskrapa. Det är ju ett högt hus, men det är inte en skyskrapa på något vis. Helm. Ada ininya di belakang. Helm. Men det roliga var Helm att, Ade. Vänta. de filmade också inifrån ishockeyarenan. Och då spelade ju Västerås i elitserien högsta ligan då i Sverige. Wah, dia mau jadi konstruktur. Apa namanya nah? Västerås jättedåliga i ishockey. Alltså de Wow. har ju upp i ishockey. Ja, bandy är de bra på, men det är ju Banyak inte- banget dek mainannya inte dek. ens i Västerås så är det ju en publiksport. Eddie, Det är lihat ganska mamma. coolt. Vi hade några Hej. grannar eller vänner som var och tittade på Eddie. bandymatch, och de sa det att den är ju Upptagen. halvtomt på läktarna när de spelar. Däremot så är det ju bättre intresse för ishockeyn, men ishockeyn så är de ju inte Kayak makin helmet. i Västerås. De ligger ju i Hockeyallsvenskan. Jag tittar en hjälm. Men du, Spelen och kanula. Spillet och kanoa. Cuma salah dia tante. Gini kali deh. BK Kick var det ursprungliga klubbnamnet. Gitu kali. Men det föll på då BK Kick Belajar. redan Apa fanns salah? registrerat i Stockholm. Bener kali dia emang kepalanya aja dia. Istället blev det då BK Häcken Bisa dikecilin. efter en häck som växte till ängen där pojkarna spelade. Ja, du ser. Så kan det gå. Då var det rätt i alla fall. Ja, det var det. Hedi. Wow, ada berapa deh hitung coba, Rekna. Hitung, ada berapa? 1. Ya, hitung, ada berapa, Rekna? Hitung. Hah? Terus? Men jag tror Terus? att BK Kick Hah? hade varit värre, säger Aduh. Terus? Habis Vira? Sila. Nih, ulang lagi. Ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5.
Jag tappade bort liksom ursprunget för jag ryckte tillbaka. Jag kan inte tvätta, jag kan inte slänga tillräckligt. Toing! Toing! Som gör det svårt att navigera runt, absolut. Ter kommer Ted. Datang Ted sekarang. Tuh. Mobil-mobilnya Ted ini. Kommer du ihåg Ted? När fick du den här då? Nej. Den där? Den där? Ingenting! Nggak ada yang ingat? Du kommer inte ihåg? Vilket år fick du den där? Men det här alla ju din födelsedagspresent va? Jag tror det. Va? Ja, den nyaste ja den. Kanske när du är 8 eller 7 år du fick den. Eller 6. Men det här är inga kontrollen va? Nej. Nej. Ted dapat kado dari bapak emaknya. Hah? Oh ini dari Daniel, oke. Oj. Wow, en sån spännande. Ja, ska vi gå och köpa glass? Så kammar du. En cirkel eller? Ya. Football. Nih, Ted dapat apa dari bapak kek? Istri kanske ändå får en fotbollslista. Ini ya, football mak ya? Football mall ya? Vad står det här? Alexandra, Majra och Daniel. Ja, vad Daniel, var du duktig på att skriva ditt namn? Jag tror inte jag, det var mamma. vi ska använda en kniv, Ted. Wow, langsung dibuka. Ni öppnade direkt.
Barnen skulle också gå, eller? Ja. Men du... Ska vi gå ut på promenad nu, ja? Hej, banan! Okej, vad vill ta? En gul. Vad många ljus. Träd. Räkna. Hur många? Räkna. 10. Vill du ha grön? Eller blå? 15 nu. Om mamma sätter på... Vill du ha grön eller blå? Nej. 8. 8 plus 5. Nu, mer. 9 plus 5. Nu då blir 9. 14. En enda till. 15 blir det. Orkar du blåsa den? Utan att spotta på den? Så, ja, precis. Måtten. Ja. Jag vill vara med på en. Jo, det kan vi spela under sen. Det är klart. Nej, det är inte klart kokska. Den är kärlekskocka. Kärlekskocka. Tunggu yang pada datang kan? Nyalain. Okej, ska vi sjunga det? Okej. Så här. Vi ska sjunga nu, Heidi. Kan du sjunga? Ta en tändare och hjälp Annie. Var det ett år? Ta en tändare till och hjälp Annie. Ta den mot ljuset, Annie. Så brukar de hjälpa till att tändas. Du menar tändare? Ja. Fast den var den här nya. Oj. En helt ny. Helt ny. Ja, det är inte... Varför tog ni inte där i mitten först? Bra svar. Jag har inget bra svar. Så. Sätt upp den. Oj. Hinda. Ja. Så. Ja må han leva. Ja må han leva. Ja må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva ut i 100 år. Han lever! Hipp hipp! Hurra! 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 Piu, piu. Oj! Grattis Ted! Nu har vi sånt I förskott! Vad heter den? Konfetti! Det är snö. En konfetti. Jag har inte förberett den. Ja, där du Det är bra förslag. Jag ska ta en födelsedagsbild också på. Det är kul att ha. Kan du filma den då? Han står någonstans och... Han är ju... Kan du höja ljuset? Han vill att du kommer. Det spelar ingen roll, öppna. Han säger det. Är det från Jonas eller? Ja, det var för Jonas. Den bröllop när de har 89 paket som man kan hitta på. Varje. Ja, är du målvakt? Det kräver nog lite till i den. Om du vill ha godis. Jag måste prova. Ja, provar de det så annars får jag åka och byta dem. Jag tänkte du... Är du målvakt? Ja, ibland har jag hört att han är målvakt. Ja, Han är perfekta, vet du. Nu kommer du släppa in en boll. Vilka snygga. Vänta, det är plast kvar. Det är plast kvar på dem. Gummi. Det ska vara där, fånga bollen bra. Men Men är inte det fusk? jag tror det blir besvärligt att öppna de andra paketterna med dem på. Så, tror du det? Ja. De kommer klara sig till nästa födelsedag. Ja. Fan inte. För de får inte vara för små heller, för händerna växer ju lite. Ja, precis. Han var bra. Jag ska åka till. Ja. Ja.
Tack Jonas. Var rädd om de där pengarna nu så du inte slarvar bort Ja, den. jag kan ta den och stoppa den i fickan. Ja, kan du göra. Nej, tänk, passa. Grattis på födelsedagen till önskar Nini. Jag tror jag ska Du får nog putta den åt sidan så tror jag. Jaha. Har packat upp det här och tinar upp och så tittar. Oj! Får du också ha till godis. Oj. Ja, men nu är det godis. Åh! Så det är många pengar. Bara till någonting. Jag vill lägga dem här borta. Jag tror att han Vi bygger en liten burgare. Ja, precis. Det kostade för 800 kronor fram till jul. Va? Ja. Det är så olika. Det gäller att han får några till. Ja. De här är Han har fått snabbt av Daniel. sådana jätteroliga kuvert. Ja! De bästa utav alla. Då kan man faktiskt köpa det man önskar sig. Ja, men det gör man önskar sig inget när man är 9. Man får allt i alla fall. Nej. Jag vill gärna sätta på prata med han köpa den. Grattis till att önska födelsedagen. Det visste du inte att du skulle få, va? Jag tycker jag är så tråkig för han får bara kuvert. Men han hade massor med Men de när man blir lite Grattis på större. födelsedagen till önskar sig Ika och Linus. Gud vad tråkigt! Ja, varför fick du inte flera kuvert? Han är hemma nu. Money. Ja, du. Ska vi skicka det kuvertet kanske? Vem var det här ifrån? Det är från Isabella och Bianca. Du förstår sen vad det är. Så det är bussen. Tänka till. Det är kanyler. Vad coolt. Vad är det? Vi tar det sen när du öppnat den.